Ja, igen vill jag ha glädjen att kunna se 10 minuter med Guds ord och 10 minuter med Jesu kärlighet. Det är Sven Tommy du ser på precis nu. Fjällberg heter jag i efternamn. Och jag har fått nåde ända en gång och få lov att dela Herrens ord med dig. Och jag vill också denna gången starta med att överlåta mig Herrens händer. Älskade mäster, jag prisar dig för att du vid den helige ånd vill la min tunga få använda de orden som du har behag i. Och håll mig till ditt ord och tala under din salvelse och under din kärlighet. Jag ber för seerna här att de ska få ett stort utbyte av det och att du vill möta det reellt och radikalt. Tack Jesus för att du hör bön och jag lägger denna stund nu i dina händer. Kära vän, du som lyssnar och ser på nu idag. Det är ett ord som har klungit i mina öron precis nu. Och det är ordet vänlighet. Du har säkert läst det, du som har tittat i Bibeln och hört om Jesus, hur han betedde sig då han var här nere. Han var full av detta, står det. Han var full av vänlighet och medlidenhet och överbärenhet och godhet. Och detta är han ju som ett förebilde för dig och mig. Och jag förstår, och jag har också upplevt det själv, det är inte lika lätt beständig att svara med detta, och vara detta, och göra detta, och handla på detta. Men kära vän, också här har vi vår rättesnor, vår underbara bibel, hans ord, som vill vägleda oss till hela sannheten och ge oss kraft och styrke till att handla på det han säger. Detta vill ge oss nåde. Han vill fylla oss till och med den helige ånds kraft, står det, så vi ska få disse åndens gaver. För det är omtalt bland annat i brevet som Paulus skriver till en av till brevet till Galaterna 5:22, där det står om åndens frukt. Där står nämligen detta. Jag kan läsa det innantill, men åndens frukt är kärlighet, glädje, fred, överbärenhet och vänlighet och godhet och trofasthet. Det är ett högt mål, säger du, och det är det också. Men det är som sagt, jag har sagt det några gånger före jag haft programmer. Vi ska ju inte ge detta här i egen kraft eller i vår egen världsliga natur. Nej då. Vi ska be Herren om att få vara iklädd detta och få lov att ligna han och göra hans vilja. Och igen må jag ju säga till dig som kanske lyssnar för första gång och ser detta programmet att jag har inte detta liv i Gud och jag känner ingenting till det. Virker detta som något som träcker på dig, för jag vet att den helige ånd virker, så kan du få det i denna stund. Du kan få det i denna stund. Du kan bara sucka till far i himlen eller gå genom Jesus Kristus som Bibeln säger och be han om att komma in i livet ditt, tillge dig och be om att du ska få renselse och befrielse från det som har varit negativt. Och jag ska si dig det. Du ska få det med en gång. Han vill komma till dig. Han vill lyfta av dig det tunge. Det mörke som kanske har plagat dig. Och om du har varit en kristen också och kommit på avstånd. Så kan du få förnyelse i detta. Och på nytt få lov att begynna. Varför säger jag detta? Jo. Jag säger detta. För jag vet att i detta ögonblick. Så begynner resten av ditt liv. Och det vill Herren vara tillsammans med dig i. När du säger ja till han. Eller om du på nytt bestämmer dig för att leva i hans kärlighet och i hans vänlighet. Gläd dig över att hans ord är sant. Och vad står det om sannhet? Jo, Bibeln talar om det. Sannheten sätter oss fri. Vilken enorm styrka och kraft det är i Guds ord. Då
Når vi tror på han og ser på hans ord som sannheten. Og dette er mange om vitenskap, men også i dag, som har måttet erkjenne og innremme, og når de har målt både det ene og det andre, og sett at mye av det de sysler med, og mye av det de kjemper for å få en klarhet i, det finner de faktisk talt i Bibelen. De finner det i den boken som startet opp det hele. Og jeg må jo bare si det, det er godt å kunne få være en personlig kristen og slappe av på det her området om man skal få det til å stemme med sitt intellekt. Jeg skal si deg det. Troen, det er en gave. Det er noe som gis deg i kjærlighet ifra din far. Når du vil bestemme deg for å tro på han, så vil han gi deg trygghet i dette, og du vil finne hvile. Det er noe spesielt med dette når det gjelder det med å tro på Gud. Mange sier, ja, jeg tror på Gud, og så kan de kanskje rekne opp en annen Gud, eller nevne noe annet av guder som vi har hørt om. Kan si deg forskjellen, jeg. Den Gud de taler om, og som de har i minne når de snakker om den ene og den andre, den eksisterer ikke lenger. Men den Gud jeg taler om, han lever og er til nå i dette øyeblikk. Og Jesus Kristus sto opp ifra de døde, og det tror jeg på. Og jeg vet det er så virkelig, for jeg kjenner at han bor i hjertet mitt. Jeg kjenner denne indre freden Bibelen taler om. Jeg kjenner denne balansen og tryggheten Herrens ord taler om. Jeg kjenner denne vennligheten som vi her startet med. Den fungerer. Og derfor har Gud lagt det kallet på meg å være en sjelesorger, en forbeder, en som vil vise vennlighet. Og dette er egentlig et kall gitt til alle de som har bestemt seg for å gå med han, å vise vennlighet. Vi har en motsats av dette ordet i vår hverdag, som er vondt, og du har sikkert hørt det. Ungdommene sier det mange ganger på skolen, og jeg har vært i skoleverket i mange år og jobbet der. Og jeg synes det er smertsomt, og det er slett ikke et ord som den som vil bekjenne kristen kan ta over sine lepper og leve i det. Nemlig, hvem bryr seg? Du har sikkert hørt det. Det er et trist ord. Det er et veldig trist ord. At noen kan si det, hvem bryr seg? Hva var det Jesus gjorde? Han kom hit absolutt av den grunn at han brydde seg. Han ville vise medfølelse. Han ville vise kjærlighet og barmhjertighet til de som var utslått og nedslått. Hvis vi ser litt på det Jesus gjorde, så er det veldig spesielt. Jeg synes vi har et underbart eksempel i Norge på en bror som nå har gått hjem til Herren. Han hette Ludvig Carlsen. Han var selv drabbet av ting som var av synd og elendighet, men det grep hans hjerte på grunn av at han hadde fått hjelp selv, og hans virksomhet fortsetter. Det er det her vi kaller for evangeliesenteret, eller hjelp for de utslagene, eller de alkoholikene, eller narkomane. Visst kan du si at ja, de kan vel se og skjøte seg, og det er jo mange som går klar det der. Takk gode Gud, det er det. Men mange av disse kommer dit hen uten om aldri har villet det. Kanskje de har hatt en vanskelig og tung oppvekst. Kanskje de kommer fra et hjem som har vært søndret, og som har vært utsatt for vanskeligheter i barndommen. Skal ta opp det med dere i neste program som jeg kommer til å ha til sammen med dere. Men jeg vil også i denne dagen be ut Guds kjærlighet inn i livet ditt. Så dette som vi startet med i dag, om vennlighet og medlidenhet og overbærenhet, skal bli en hjelp inn i ditt liv. Selvfølgelig til å trøste og velsigne deg selv, men også at du kan være en bærer av det, så du også kan få være en som sprer dette. Så elskede far, jeg kommer også i dag framfor deg i Jesu navn.
Och jag ber ner denna nåd och kärlighet in i mina seere som har slått på kamera eller tv-apparatet sitt nu. Att de får uppleva att du är en verklighet och kan fylla hjärtat deras med denna vänligheten. Denna överbärenheten, hjälpen till att kunna tillgi, till att kunna se, jag vill hellre hjälpa dig. Far, tack för att du gör det av bara nåd. Ja, du gör det för att du älskar oss och du vill att vi ska vara dina budbärare. Välsign och styrk. Och jag ber också för de som idag känner av svaghet i kroppen sin, att du må röra vid dig, styrka dig och la dig uppleva din närvaro och din beröring. I Jesu mirakelfulla namn. Amen.